Bort. Ett. Två. Kör. Då är de i väg. Snabbt fram från bakspår nummer 9, Pontio Pilata. Face tar hand om täten för nummer 10, Global Seduction. Där invändigt nummer 5, Gear Trust Me, har på utsidan 8, Francesco Boco. I tredje spår där hittar vi nummer 7, Uncle Tupelo. Längre ner galopperar nu nummer 5, Gear Trust Me. I klungan finns även nummer 6, Aaron the Baron. Men det är nummer 9, Pontio Pilata Face, som har tagit hand om täten. Leder här upp mot passering 500 meter. 9, Pontio Pilata Face börjar i täten, halvvarvet på kilometertiden är 18,5. På gång då i andra spår ifrån de bakre regionerna nummer 6, Aaron the Baron. I rygg på ledaren finns nummer 10, Global Seduction. Där invändigt nummer 8, Francesco Boco. Först i andra spår, där utvändigt nummer 6, Aaron the Baron. Med i klungan också nummer 7, Uncle Tupelo. Men det är nummer 9, Pontio Pilata Face, som är i täten här med dryga 1200 meter kvar till mål. Nummer 9, Pontio Pilata Face, kommer upp här för passering 1000 meter, vilket sker på tiden 1.18,1. Arbetar sig fram i andra spår som första häst gör nummer 6, Aaron the Baron, här inför slutrundan. Följs i andra spår av nummer 7, Uncle Tupelo. I rygg på ledaren nummer 10, Global Seduction. Med där invändigt sen också nummer 8, Francesco Boco. De har dryga 800 meter kvar till mål. Nummer 9, Pontio Pilata Face, är i ledningen här när de går ut på den sista bortre långsidan. Leder loppet med nummer 6, Aaron the Baron, utvändigt. Med där bakom nummer 7, Uncle Tupelo. Ut där bakom i andra spår nu även nummer 8, Francesca Boco. Då pressar nummer 6, Aaron the Baron, och tar över. Nummer 6, Aaron the Baron, och Kristoffer Eriksson har tagit över. Delar här med halvvarvet kvar. Följer med där bakom i andra spår gör nummer 7, Uncle Tupelo. Med sen i andra spår även nummer 8, Francesco Boco. Längre ner 10, Global Seduction. De kommer här i utgången av den sista svängen i ett par tre längders ledning här när det är upploppsdags. Nummer 6, Aaron the Baron. 6, Aaron the Baron, kommer in på upploppet i klar ledning före nummer 7, Uncle Tupelo. Längre ut nummer 8, Francesco Boco. Men i solklar ledning här kommer i överlägsen stil sista biten in mot mål med nummer 6, Aaron the Baron. Kristoffer Eriksson, kvällens första segerkusk. Grattis. Tack så bra. Vad säger du om omstarten? Påverkar din häst någonting? Ja, han blev lite skarp av den och gjorde nu kanske av lite krafter i den. Men nu när jag var så lite hästar så vill jag inte chansa och trycka av honom från början. Därför jag är lite blind på att han var den bästa hästen jag gjort. Men var han lite stressad sen när starten gick, eller upplevde du det? Nej, men han lugnade sig, men det, han tog i som satt han där ett tag. Så att det är lite när man får dra i dem så mycket så är risken att de tappar lite luften. Och sen valde du att smyga fram till dödens ganska tidigt? Ja, precis. Jag ville inte riktigt att de skulle få skänka iväg de där meterna. Det gick relativt sakta i jämn fart, så att det är onödigt att riktigt skänka bort meterna. Och sen avgjorde du ganska tidigt. Var det överraskande tidigt? Nej, men Johnny Cess sprang och bröt där i det läget och då tyckte jag att det var bättre. Och jag hade min chans att komma förbi han, och det är alltid lättare att springa på innerspår än andra spår. Och sen lugnt hela vägen in i mål? Ja, han sprang i sin ensamhet, men det är väldigt bra häst. Det var en bra segertid med tanke på att det var så få hästar, så att jag tror nu att han kommer att utvecklas med det också. Din kväll, har du något mer du kan vinna med? Ja, men jag har en rätt så fin häst i lopp 5, Unity Knick. Han har ett dåligt läge, men han har gått två bra lopp nu i år. Vi hoppas att han ska kunna utveckla sig till, och då kanske han kan vara med därifrån. Och sen kör du också Raja Press i avdelning 3. Kan det vara något? Ja, precis. Nej, men han var väldigt bra på Vaggeryd. Då var det bra spår och jag kom till ledningen. Nu har vi sämsta spåret och vi ska runda dem, och det kanske blir svårt. Men jag tror nu att i den formen han var senast har han lite chans. Var det extra lätt att gå upp och jobba i Mosse, eller? Absolut. Det är alltid kul när det går bra, så att det är roligt när det fungerar. Vad har du att fila på till finalen? Ja, men det är inte så mycket att göra. Hon var så pass bra så att vi får vara nöjda med det. Och
kan man bara hålla den standarden i finalen också, så tror jag att vi kan vara med där fram och hugga om de bra placeringarna. Grattis till det och lycka till framöver. Tack så bra. Säger vi till Kristoffer Eriksson.